offentlig ekonomi och offentlig chef. Mm. Många har ju undrat, hur är det egentligen med alla fantastiska presentationer som vi har sett under de här två dagarna och kanske också de presentationer man inte haft möjlighet att ta del av? Kommer vi kunna ta del av dem? Ja, det kommer ni att kunna göra. För det kommer ett tackmail till er i början på nästa vecka och där kommer alla presentationer som får delas att delas till er. Och även inspelningar har gjorts under de här två dagarna och de kommer att sändas på OA-TV, det vill säga Offentliga Affärers TV-kanal som man också kan hitta på Offentliga Affärers hemsida. Ja, sen har vi några små praktiska saker att gå igenom innan vi presenterar nästa talare. Och då har vi en plånbok som vi har hittat som kan uppfås mot beskrivning. Peter Winbo. Någon som känner. Känner eller tycker sig själv heta Peter Winbo så är det väldigt bra. Den finns här i alla fall. Ja. Vi får nog annonsera den igen tror jag. Ja. Mm. Sen trodde jag det här ett tag att det var Thomas Gustafssons skridskomössa. Men jag hittade den i K4-lokalen. En värmande huvudbonad. Återfås också mot beskrivning kan man väl säga då. För den som är intresserad känner på sig att jag har drällt med den. Det var det. Det var det. Och nu har vi en halvtimme framför oss. Ja. Och sen några minuters paus. Och sen har vi den avslutande panelen om kvinnligt ledarskap. Ja, och då blir det ju bara i stort sett en bensträckare emellan. För lite teknisk riggning och så. Men näst på programmet står, som ni kanske redan har lagt märke till, framtiden för offentlig ekonomi i Sverige. Hur ser det ut? Vi har Harry Flam, ordförande för Finanspolitiska rådet här att göra den genomgången med oss. Jag föreslår att vi gör precis som vi brukar. Ge vår föreläsare en varm välkomnande applåd. Hjärtligt välkommen hit. Varsågod, scenen. Tack. Ja, jag ska berätta om det här spännande ämnet i några minuter. Det finanspolitiska ramverket, det tillkom ju efter den finansiella och ekonomiska krisen i början på 90-talet. Och då var ju de offentliga finanserna väldigt dåliga, mycket stora underskott och en skenande statsskuld. Och vad är då det här ramverket? Ja, för det första så finns det ett överskottsmål för hela den offentliga sektorn, alltså både staten, kommunerna och pensionssystemet. Och för närvarande så är det överskottsmålet 1% av BNP sett över en konjunkturcykel. Så det kan alltså vara lägre i lågkonjunktur och högre i högkonjunktur. Från och med 2019 så har de politiska partierna beslutat att sänka det där målet till 1/3% över konjunkturcykeln. Och sen finns det ett utgiftstak. Tidigare så beslöt riksdagen om enskilda områden var och en för sig. Och när man adderade siffrorna så visade det sig ofta att det var överraskande mycket. Och då blir det lätt underskott. Nu bestämmer man ett utgiftstak 3 år i förväg. Så att det finns fastställda tak för de offentliga utgifterna de närmaste 3 åren. Och sen finns det regler för hur budgeten beslutas i riksdagen. Den ska beslutas allt på en gång. Och det ska vara lättare för en minoritetsregering att få igenom en budget. Och slutligen så finns det i det här ramverket ett finanspolitiskt råd som består av 6 personer, mest akademiker, vars uppgift är att granska regeringens finanspolitik i förhållande till det här ramverket och i förhållande till konjunkturen. Och närmare bestämt så ska det här rådet se till att de offentliga finanserna är förenliga med långsiktigt hållbara offentliga finanser, de budgetpolitiska målen, och det gäller då särskilt då det här överskottsmålet och utgiftstaket. Men rådet ska också bedöma om finanspolitiken är förenlig med konjunkturutvecklingen.
och om den är förenlig med långsiktigt uthållig tillväxt och långsiktigt hållbar sysselsättning. Och sen ska vi också granska tydligheterna i regeringens ekonomiska propositioner, då, framförallt budgetpropositionen och tilläggspropositionen eller vårdpropositionen. Och kvaliteten i de underlag som regeringen baserar sina bedömningar på, det vill säga regeringens prognoser för den ekonomiska utvecklingen. Och slutligen ska rådet verka för en ökad offentlig diskussion i samhället om den ekonomiska politiken. Och det här gör rådet i första hand genom att vi ger ut en rapport som i maj varje år där vi bedömer regeringens ekonomiska politik. Och vi tar också upp en del ämnen varje år som kan vara olika år från år, som till exempel infrastrukturinvesteringar. Vi har tittat på fördelningseffekterna av marknadshyror. Vi har tittat på fördelningseffekter av nedtrappade ränteavdrag och andra saker som också är finanspolitik men som kanske inte direkt är föremål för regeringens beslut just det året. Jag ska säga ett par ord om det ekonomiska läget just nu. Ni vet alla att vi har en högkonjunktur. Det syns här. De här staplarna visar den procentuella förändringen i BNP de här åren. Och det är ett så kallat importjusterat bidrag till BNP. Man tar bort importinnehållet i konsumtion, investeringar och export för att räkna fram hur mycket som BNP som, alltså som produceras i Sverige. Och då ser ni för 1917 att det är en ganska hygglig tillväxt. Den kommer kanske att registreras på ungefär 2,5% av BNP. På lång sikt så är det en ganska hygglig tillväxt. Vi har haft ett par år tidigare då med ännu högre tillväxt. Och innevarande år så räknar vi ungefär samma nivå, sen så räknar vi med att det blir lite lägre tillväxt. Den här prognoserna är från Konjunkturinstitutet, ska jag säga. Färgerna i de här staplarna visar varifrån tillväxten kommer, så att säga. Och det som man framförallt ska lägga märke till är att den här grå, ljusgrå delen av staplarna är ganska stor. Det är exportens bidrag, nettoexportens bidrag. Och slutligen så ser ni de blå staplarna, det är alltså hushållens konsumtion. Det har varit en starkt drivande faktor bakom konjunkturutvecklingen de senaste åren och kommer att fortsätta att vara det, och det beror på att de disponibla inkomsterna ökar ganska bra. Offentlig konsumtion, det är den här lilla röda strimman ni ser där. Den bidrar också till konjunkturutvecklingen, men inte särskilt mycket som ni ser. Och den heldragna linjen där, det är alltså BNP sammantaget. Bara en annan bild som beskriver det ekonomiska läget, det är från arbetsmarknaden, och det är ett mått på den andel av arbetsställen som anmäler att de har rekryteringsproblem. Och offentlig sektor där representeras av de här röda staplarna och näringslivet av de blå staplarna. Och ni ser att det är ett stigande brist på arbetskraft från 2013 och framåt. Men att den är särskilt accentuerad i den offentliga sektorn, där mellan 60-70% av antalet arbetsställen rapporterar att de har rekryteringsproblem. Och det är säkert någonting som ni känner igen. Vi har alltså högkonjunktur och den verkar fortsätta åtminstone ett par år till. Och det beror nog på att konjunkturen i omvärlden, framförallt i Europa, har vänt uppåt och efter en lång nedgångsperiod, en lång period av lågkonjunktur. Och vi kan säkert räkna med att det kommer att fortsätta ett antal år. Så Sverige kommer att få ett starkt bidrag till sin egen konjunktur från exporten, just som jag visade på förra bilden. Hur ser det då ut med de offentliga finanserna? Ja, titta på 2017.
17 där som inte är utskrivet, mellan 16 och 18. Vad ni ser där, det är två linjer, en heldragen röd och en sträckad röd. Den heldragna, det visar det finansiella sparandet i offentlig sektor, det vill säga i det här fallet ett överskott som motsvarar ungefär 1% av BNP. Där är alltså ungefär 2017 40 miljarder. Det är fortfarande en prognos för 2017. Vi har inte de slutliga siffrorna än. Den sträckade linjen, den visar det strukturella sparandet. Om man tar bort det som beror på konjunkturen. Har vi en högkonjunktur så räknar vi med att vi får extra mycket skatteintäkter till exempel. Och vi betalar ut mindre i försörjningsstöd och andra bidrag. Så att då förbättras de offentliga finanserna. Och så att den sträckade linjen visar alltså vad som händer om man tar bort det som beror på konjunkturen. Det som vi kallar då för strukturellt finansiellt sparande. Och ni ser där att för 2018 så räknar man med att det är ungefär plus minus noll. Den blå stapeln där, den visar förändringen i strukturellt sparande från föregående år. Och ni ser att det strukturella sparandet försämras både 2017 och 2018, räknar vi med. Och det är ganska ovanligt att det är på det här sättet. I högkonjunktur så brukar det vara så att man försöker strama åt lite grann för att inte få en överhettning och också för att samla i ladorna så att säga för sämre tider. Men regeringen har valt att blåsa på lite grann när det gäller finanspolitiken. Vad det nu kan bero på. Det var ett skämt. Och sen ser ni att det förbättras med tiden där. Och finansiella sparande som ni ser under 2017 till 2021 ligger ungefär på 1% av BNP. Och det är alltså över det överskottsmål som kommer att gälla från 2019. Så det verkar inte vara någon fara med överskottsmålet. Som jag sa tidigare så ska överskottsmålet bedömas under en konjunkturcykel. Så här har vi räknat ut hur överskottet ser ut under 8-årsperioder löpande. Så att om ni tittar på 2008 så visar 1% där att de senaste 8 åren, alltså från 2001 till 2008, så var överskottet i genomsnitt 1% av BNP, precis på överskottsmålet då. Och sen ser ni också att det försämras successivt från 2011 ungefär. Och når ett bottenläge 2016 och sen går det sakta uppåt igen. Sträckade linjen är en prognos. Så att under senare år så har inte överskottsmålet uppnåtts, utan man har legat under. Trots det så har den offentliga bruttoskulden, alltså de offentliga finanserna sammantaget, skulden där, bruttoskulden har minskat. Och det visas med de här blå staplarna och den röda linjen där som procent av BNP. Trots att vi alltså har underskott de senare åren så ser ni där utav den röda linjen att skulden i förhållande till BNP har minskat. Och det beror helt enkelt på att BNP har ökat så pass mycket. Så att skulden i krontal har inte minskat så mycket som ni ser utav de blå staplarna. Den ligger från 1 800 miljarder till ungefär 1 700 miljarder. Så att det är ingen större nedgång där. Men eftersom BNP har vuxit så mycket så har andelen som andel av BNP så har den här skulden sjunkit. Och det är den siffran man brukar titta på internationellt. I EU ser det ju så att man inte får ha ett större underskott eller en större statsskuld, Maastrichtskuld som det kallas för, än 60% av BNP. Det uppfyller ju Sverige med råge som ni ser. Om vi tittar då på hur det ser med de utgifter och inkomster. Som ni ser här så är det ett gap mellan den blå linjen som är inkomster och den sträckade röda som är utgifter. Och som jag visade tidigare så har vi
ett överskott de närmaste åren, alltså under 18 och framåt. De här siffrorna är prognoser från 2017 och framåt. Och i prognosen så finns det ett antagande om att den offentliga sektorns åtagande ska vara oförändrat. Det innebär att i takt med att befolkningen växer till exempel så byggs offentliga sektorn ut. Så det är oförändrad personaltäthet i den offentliga sektorn. Och det är ju ett antagande, det behöver ju inte vara sant, men under de förutsättningarna så ser det ändå ut som om utvecklingen är ganska bra framöver här. Om vi däremot tittar på strukturella utgifter så visar den sträckade linjen vad som kommer att hända om regeringen inte fatta några nya beslut, utan nuvarande regler för bidrag till exempel kommer att gälla även de närmaste åren. Då kommer utgifterna att sjunka som andel av BNP, och det beror på att bidragen oftast är fastställda i kronor, så att bidragen urholkas realt när ekonomin växer och inkomsterna växer. Och här har Konjunkturinstitutet då gjort en prognos på vad som krävs när det gäller utgifterna för att hålla den här oförändrade standarden på det offentliga åtagandet. Och det kräver alltså att som procent av BNP så ligger utgifterna kvar på ungefär 49%. Och här har vi motsvarande på inkomsterna. De skulle ha sjunkit om regeringen inte vidtar några åtgärder, och Konjunkturinstitutet räknar alltså med att man måste öka utgifterna lite grann, det vill säga öka skatterna huvudsakligen, för att behålla överskottsmålet. Och vad är det då som händer framförallt i den offentliga sektorn? Den här kurvan visar utvecklingen utav och efterfrågan på offentliga sektor med hänsyn till demografin. Och ni ser att i procent så ökar efterfrågan mera de närmaste åren än har gjort lite tidigare. Ni ser där på 2016-17, den sträckade linjen där, så har tillväxten gått upp till ungefär 1,5% per år. Den håller sig mellan 1,2 ungefär 1,3% de närmaste åren. Och det beror framförallt på att andelen äldre i befolkningen ökar kraftigt. Och även att andelen unga ökar. Men det är framförallt de äldre som alltså drar ökade resurser i offentlig sektor. Och det här ställer naturligtvis krav då på den offentliga sektorn, framförallt på kommunsektorn och landstingen och kommunerna. Och vad kommer då att hända med skattekvoten? Vi ser här att det har skett en ganska dramatisk förändring i Sverige när det gäller skattekvoten de senaste åren. Alltså går man tillbaks till 90-talet så låg skattekvoten på drygt 50%, och Sverige tävlade åtminstone om att ha den högsta skattekvoten i OECD, ja, överhuvudtaget i världen. Och till följd av framförallt jobbskatteavdragen och åtstramningen i offentliga sektorn, alltså både det här sparbetinget som införs av Göran Perssons regering och de skattesänkningar som alliansregeringen genomförde, har lett till att skattekvoten har minskat, så att den har kommit ner idag på ungefär 43%. Så internationellt så ligger Sverige inte nu lägst när det gäller skattekvot, utan det är en rad andra länder. Jag tror Finland, Danmark har högre skattekvot än Sverige. Och Frankrike också, de ligger ungefär strax under 50%. Ja, vad innebär det här för kommunsektorn? Det här är kanske en intressant
beräkning av Konjunkturinstitutet. Om staten inte ökar sitt bidrag till kommunsektorn, alltså om vi befinner oss längst till vänster i den här figuren där vid nollan, så innebär det här att kommunerna kommer att vara tvungna att öka kommunalskattesatsen med ett antal procentenheter, ungefär mellan 2,5 och 3 procentenheter, som ni ser, utav den blå linjen där. Skulle det vara så att staten ökar bidragen till kommunerna med 75 miljarder, ja, då behövs ingen kommunalskattehöjning. Och skulle bidraget öka med så där en 34 miljarder, så behövs en höjning med ungefär 1,5% i ökad kommunalskattesats. Och det här är då den prognos som Konjunkturinstitutet har gjort om kommunalskattesatsen de närmaste åren under det här antagandet som jag nämnde tidigare, att vi ska ha ett oförändrat åtagande för den offentliga sektorn med ungefär samma personaltäthet och en utbyggd sektor i takt med befolkningsökningen. Det skulle alltså innebära att vi kommer upp i en kommunalskattesats i genomsnitt på, idag är det drygt 32%, att vi kommer upp på 34% om 4 år. Det var vad jag hade att säga, men jag svarar gärna på frågor från er om ni har någonting som ni undrar över det här eller något annat. Vi har fått in en fråga från publiken här. Hur ser du på Lafferkurvan? Skulle lägre marginalskatt leda till mer plånboken och ökade skatteintäkter? Det finns en beräkning från 2013 utav en rapport som skrevs för expertgruppen för offentlig ekonomi, som tyder på att om man skulle ta bort värnskatten, alltså de här extra 5% på marginalskatten efter en viss nivå, så skulle det kanske inte öka intäkterna till staten, därför att folk jobbade mera. Men det skulle innebära ett mycket litet skattetapp. Så att vi får en positiv effekt på arbetsutbudet, vi får naturligtvis en negativ effekt på skatteintäkterna, så det är ungefär plus minus noll där. Generellt sett så gäller naturligtvis Lafferkurvan. Skulle vi ha 100% marginalskatt, så skulle ingen vara intresserad av att jobba naturligtvis på marginalen. Och har vi låga skatter, så är det klart att det blir intressant att jobba mer. Men var någonstans den där, så att säga, toppen ligger, det är lite svårt att räkna ut. Vi skulle nog behöva höja skatterna väldigt mycket i så fall för att ta reda på det. Ett annat sätt att finansiera saker är ju att ta lån, och du visade ju här att Sveriges statsskuld är ganska låg procentuellt sett, men att vi fortfarande lånar mycket pengar, om man säger så. Men hur skulle det påverka överskottsmålet till exempel, om man till stora infrastruktursatsningar som har diskuterats, till exempel snabbspår eller vad det nu annat är, snabbtåg, finansierade det med lån? Ja, jag tror att det finns en allmänt spridd uppfattning att alltså det har ju föreslagits från olika håll, bland annat från Centerpartiet, att man skulle göra den här utbyggnaden av snabbjärnvägar med hjälp av lån utanför budgeten. Det kan man göra, men det kommer ändå synas i de offentliga finanserna. Tar man ett lån, så blir det ett ökat underskott motsvarande, så att säga, de utgifter man har för lånet. Så det påverkar inte så det här med överskottsmålet. Det försämrar de möjligheterna. Sen är det också så att om man för det utanför budgeten, då är det så att man frångår en viktig princip, nämligen att alla utgifter ska vägas mot varandra. Här tar man alltså ut ett område och fredar det, så att säga, från prövningar mot andra angelägna behov.
Så personligen så tycker jag att det är ett väldigt dumt förslag. Men... Ja. Mm. Det finns ju ändå de som propagerar för det med hänsyn taget till att en infrastruktursatsning av det slaget också har effekter på BNP på längre sikt. Jo, men allt alla ökade utgifter har effekter på BNP, men allt är ju inte utav godo. Man kan ju gräva ett stort hål i marken, det ökar BNP, men det ökar inte välfärden. Eller bygga en järnväg till Göteborg till exempel. Ny järnväg. Fick vi fler frågor från publiken? Inte i vårat verktyg i alla fall. Nej. Hur skulle du sammanfatta läget då? Sveriges offentliga finanser. Det ser ju ändå ganska hyggligt ut. Ja, det här törs jag ju bara säga här. Att det ser väldigt bra ut. Ja. För min uppgift är egentligen att kritisera och säga att det är dåligt. Men det ser väldigt bra ut. Och jämför man Sverige med andra länder så är det ju så att de flesta är väldigt avundsjuka på Sverige. Ramverket har fungerat väldigt väl i Sverige och det ser ut som om det kommer att hålla här framöver. Och båda sidorna, så att säga, politiska, alltså både de rödgröna och alliansen verkar väldigt inställda på att man ska upprätthålla ramverket. Så det ger gott hopp för framtiden. Så det spelar inte så stor roll vad som händer i valet? För inte, den positiva prognosen nej, inte, som vi inte har. När det gäller de offentliga finanserna, det tror jag inte. Men nivån på utgifter och inkomster kanske påverkas av det. Alltså skatter och utgifter. Tack så mycket. Ja, tack själva. Anna, du har väl en present till Harry också?